god morgon alla tjejeta. Jag sa god morgon och god morgon. Klockan är väl 25 för 2. Hej, tog en stund att vaken idag. Och så har vi varit jätteproduktiva och duktiga att tvätta. Alltså tvätta. Ja. Exakt. Jo, det är första lördagen i september. Mm. Vi befinner oss i Brisbane. Bor på Brisbane City YAJ hostel. Ja, exakt. Riktigt centrum. Riktigt centrum. Nu ska vi traska iväg för att se besöka helgmarknaden. Det heter Collective Markets, tror jag. De har det som fredag till söndag varje helg. Och det är här på South Bank, så vi behöver bara gå över en bro och lite längs floden. Ja. Så vi bor riktigt längs floden. Här går tåg, så ifall det var någonting som var just, så var det för att tåg körde här rakt under huset. Ja. Så. Vi fortsätter från det. Okej. Okej, Fille, var är vi nu? Nu är vi i en sån här strandgång som Jojo hade något namn för. Jag minns inte. Okej, okay. No, den går i alla fall längs med South Bank. Från Paris och Jule etc. ända ner till södra änden egentligen. Och vad har vi annars märkt? Här har den här Brisbane Festival kört igång, tydligen. Mm-hmm. Gratis inträde, stor festival, en massa vissa som man måste betala för, sådär kändisar och grejer som ska uppträda. Men verkar helt jättemysigt. Och ikväll så ska vi säkert få se på lightshowen som vi har igång där. På vattnet? På vattnet, ja. Mm-hmm. Längs med, eller ja, mitt ute på floden. Och ja. Amazing, thanks. Annat än det, inte så mycket. Som ni märker så är vi nu tillbaka på hotellrummet, eller hostel.
Och nu ska vi gå och ha en liten matpaus helt enkelt innan vi går tillbaka till South Bank för lite light show. Vad blir det för mat idag? Kyckling. Det tror det blir samma som igår. Det lämnar kyckling från, jag visste inte, kyckling. Och lite ris. Och så har vi någon grönsaksblandning. Och så har vi bröd. Så vi tänker, ja, och Nando's sån där chili mayo. Så det kanske blir någon slags burgare av något slag. Mm. Eller ett hopplock av rester. Så får vi gå och handla imorgon helt enkelt sen. Eller kanske ikväll, för jag är ganska snål på chips. Vi ska se hur det går. Så, tillbaka till hotellrummet efter en lång och spännande dag. Vad har varit bäst idag? Jag vet inte. Jag skulle säga kanske det där picknickandet vi gjorde så det spontant. Ja. Med kaffe och donuts. Donuts! Nom. Nu tänker vi mys ner oss i sängen med... Och cookies. Och en bra film på läppen. Vi håller på att se på den här serien The Good Place. Så vi har lite kvar. Så vi kanske ska se den färdigt. Mm. För att i Australien så finns 3 säsonger på Netflix. Det finns det inte hemma, åtminstone inte när vi får. Så. Exakt. Så det ska vi se på. Jo, så det är massa spännande att slösa bort våra kvällar på här. Nej. Vi har gjort ganska mycket idag. Vi har gått massor fram och tillbaka. Mm. En bra dag har det varit. Och det kanske är lite confusing för att vi filmade inte när vi var åt. För vi laddade kameran. Mm. Så det liksom klipper ganska mycket från att vi är här till att det är mitt i allt är mörkt. Och vi är och ser på någon light show och sen är vi här. Ja, men... That's life. Ja, och det var den där samma vägen vi gick. Samma ställe vi gick på dagen bara, att vi gick som, ja, vi gick exakt samma sak nu på kvällen. Ja, exakt. Så. Men lightshowen, vad tyckte du om den? Den var nog lite sådär häftigt tema. Jag hade inte trott att det skulle vara sådär historiskt och liksom jag trodde det skulle vara typ musik och bara, färger. Exakt. Men häftigt. Ja. Och jätte sådär fantastiskt hur bra man får saker att synas, bara med LED-lampor och. Mm, fast vi stod som inte som på mitten utan på sidan. Mm. Så vissa grejer som var typ former så syntes inte till oss för att man ska måste se dem ganska rakt framifrån. Så det var lite sådär. Men nu fattar man ju ändå. Jo, absolut. Mm, det var nog häftigt. Det är klart att de ordnar gratis sådant. Ja. Att det är som flera gånger per dag i en månadstid, nästan 3 veckor. Ja. Och sen tror jag sista dagen så avslutas väl allting med 4 veckorier. Just det. Och det är det som kanske heter det, River Fire då. Ja, tror just jag. Det. Okay. Men jag vet inte, så don't quote me on that one. Okej, visst. Men ja. Men nu ska vi snacka ner oss. Ja. Hoppas ni har gillat att följa med oss den här dagen. Det har varit ganska kort film. Men man kan alltid gilla och kommentera. Ja. Och följa Juju. Hashtag YouTubers. Ja, och... Hashtag dorks down under på Insta. Ja, vi var som ganska okreativa så vi är bara, men vi är nog lite dorky. Och så såg jag att det var någon gubbe, eller jag vet inte om det var en gubbe. Någon som hade lagt upp några inlägg med dorks down under, men vi tog den till vår nu. Ja. Så att det kan ni gå och kolla på om ni vill se vad vi gör här. Ja. Yes, yes. Tack och hej till nästa gång. See you next time. Bye. It's donut.